Sådär, den här kan jag räkna både på min räknare och för hand, jag kan börja göra det här för hand. Och här är multiplikation men här har jag någonting uppe till 2 så då måste jag räkna ut det först. Och 5 uppe till 2 det är 25 så jag får 2 multiplicerat med 25. Minus 5. 2 gånger 25 det är 50. Minus 5. Och subtraherar jag 5 från 50 så får jag 45. Och slår jag det här på min räknare så blir det 2 gånger 5 upphöjt till 2 minus 5. Och det är också 45.